Jag pallar inte längre. Hallandes inte. Och nu annars jag inte. Nej, det går inte. Du låter asfånig. Jag? Och du själv då? Okej. Och så en, och så två. Christmas, Christmas time is here. Sluta, är det inte kloka? Det är inte alls gift. Det låter helt sjukt det där. Sluta skratta! Sluta nu! Sluta skratta! Sluta nu! Vilken är regel nummer ett? De skrattar ju bara. Vad är det för farligt med det? Han skrattar ihjäl så här. Sluta skratta! Vet du vad som är rätt kul? Vi försöker rädda Sid. Och nu kommer vi att dö allihop. Jag gillar inte ens. Vem gör det? Han är bästa puckot. Tack för att du drog in mig i det här. Jag har inte haft så roligt på åratal. Tack själv för att du övergav flocken. Det var bara så grymt kul. Kille, kille, kille. Sluta! Förstår ni inte? Vi kommer att dö! Vi kvinnor ska visst fixa allt. Ibland kissar jag i sängen! Det gör inget! Ibland kissar jag i din säng! Jag vet inte hur mycket av det där du hörde. Du, jag hörde alltihop. Jaha, ja. Kissar du i min säng? Nej, jag bara yrar ju. Jaha, bäst om vi fortsätter. Har vi inte glömt en sak?